Vad vill du säga till de unga som är sugna på att starta egna företag? Jag vill säga till dem att det är en väldigt, väldigt bra idé. Jag tror på småföretag, jag tror på att man ska kunna utveckla sina egna idéer. Men då tror jag också att riksdagen och regeringen måste ta ett ansvar och se till att det blir lättare för folk att starta egna företag. Genom att reformera immaterialrätten som den ser ut idag, genom att till exempel avskaffa patent, skulle kunna uppmuntra unga människor till att starta företag, eftersom att nu är rädslan att man ska åka på en enorm stämning där man har missat ett patent, eller det kostar helt enkelt för mycket att gå igenom patenten som finns idag, så att det är avskräckande.